Sen så gick jag på toa 15 minuter innan starten och så insåg jag att jag har fått mens liksom. Så jag hade panik liksom och han inte fixade det där liksom och kände att bara, men det är bara, jag får bara köra liksom. Så att ja, jag gick från att vara svinnervös till väldigt, väldigt stressad och det var väl inte liksom den bästa starten så. Att du valde att berätta om det här, att du fick din mens så där plötsligt. Du har blivit otroligt hyllad för dig i sociala medier. Har du hunnit se det? Ja, men jag har sett lite liksom. Jag har blivit ja, jag har ju kollat lite på mobilen där och det är ändå sjukt och jag, ja, men jag är stolt att jag kan stå och berätta om det här faktiskt, för att jag känner mig väldigt bekväm med det och det är någonting som egentligen bör tas upp. Alltså bara för att jag säger det här i media då, så blir jag ju liksom väldigt hyllad för det. Det betyder ju bara att man borde prata mer om det kanske också. Det är ett naturligt samtalsämne egentligen. Liksom. Det är ju någonting alla kvinnor har. Ord som förebild för yngre tjejer och killar nämns bland annat. Vad tänker du om det? Ja, nej, det är häftigt. Jag är väldigt stolt över det. Det var kanske tur att jag fick mensen då i morse.